tra-tra-la-la. Ja. Barnen omkring dansar omkring, dansar omkring. Hej på dig, får vi se. Hej, har du varit borta? Vad ser du inte något nytt här? Ser du inte något nytt här? Aha. Du fick inte vara med när vi klädde granen. Men jag trodde du skulle reagera på den. Men nu, vad var det? Nej, ja bra. Kan du låta bli den, tror du? Kan du det, Fonsi? Fonsi, kan du låta bli den, tror du? Ja, har du sett vad fin granen är? Ja. Hej. Nu har vi jul här i vårt hus, julen är kommen, hoppar allelå. Nu börjar vi här, förbereda. Tjena. Tjena. Snart kommer folket. Nej. Inte snart. Förra gången kom de ju halv. Nej. Fyra ska det vara mat, så vi har påbörjat här. Och här är sådana som tycker det är så gottigt här i köket, så de bara sitter och väntar. Vad säger ni? Är ni hungriga på något? Ja?
säger du? Och så sitter lille jag och vill in. Ja, det vill jag in. Ja. Och vad är det för si? Vad är det för si? Det är Frasse och Betty borta nu. Ja. Men Stella kommer snart. Ja. Ska jag vinna lymma tömtio? Det är bättre med Tompa. Det kommer inte mer. Ja, då kom det. Om man hoppar, det är svårt. Om man hoppar, det är svårt. Den här kastar en massa. Ho, ho, ho. Välkomna, välkomna. Slå er ner. God jul. God jul. Jag skulle gå bak här nu och kom jag på att tända. De här såg jag var inte tända. Har du köpt el till dem? El? Eller batteri? Jaha. Nu finns det ju batteri med jul. Oj, oj, oj. Herregud, är du piggen nu? Ja. Ja. Är du pigge nu? Vad roligt. Ja, vad roligt att du var pigge. Ja. Jag visste inte vilka två det var som och var. Och stor har du blivit också. Ja, jag är inte gullig. Ja, du är inte gullig. Ja, man måste böja sig ner och klappa en annan shoppar han. Asså. Ja, det gör han ju. Han vill ju nå upp. Slå er ner. Ta en fåtölj medan de är lediga. Oj, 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 oj. Här är tjupan jag brukar. Kanske måste öppna dörren lite. Vi har ju försett oss med fåtöljer än. Ja, då kan jag spendera mycket. Ja, de äldsta får vi se framför. Det blir ju så när, de, sen, när ni stiger i graderna. Då jobbar du i 12-14 timmars skift. Ja. Hallå. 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 Hoj, hoj, hoj. God jul. Välkomna in. De andra hundarna är inte här just nu. Varför ska han ha en hel hög? Hej på er! Tjena, tjena! Vad bra, då kan vi börja äta med en gång nu. Var är Viktor? Det är bättre att stå och vänta till de är färdiga. Du ringer mycket numera. Ja. Den där telefonen ringer på hela tiden. Yes. Let's go. Let's go. Och kommer hända vägen dit. Ja. Det är Göran. Göran sa han då. Han ho, ho, ho. Det är till slut. Kan säga det att Göran kräver. Finns det några snälla barn här? Ja. Oj. Nej, men. Va? Nej, men. Nej, men. Nej, men. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Han ser, alldeles. Vad händer med näsan, tomten? Ja, men visst är det. Nej, men då får du komma här och hjälpa hämta julklappar. Isabel, tror du var det? Wow. Tror du var en kram då? Wow. Oj, vilka stora paket. Ja, här ser de. God jul, Linn. Oh. Ibland skämtar här på Storgatan. Varsågod. Skämtar här på Storgatan.
Varsågod. Tack så mycket. Martin också då. Oj. Jag också tomtarna på Storgatan. Tack så mycket då. Varsågod. Det är ju bara ute. Men får bara du, får inte dina bröder eller någonting? Kanske hjälpa dig lite. Kanske. Jag tror vi ska sätta. Ja, det var bra. Tack, gjorde jag. Isabel, god jul! God jul, Joel! Nej, men nu kommer det folk. Är det tomte till? Tomtemor och tomtefar. Ja, det blockar så. Ja. Välkomna, välkomna. Ho, ho, ho. Nu är jag tomtefar. God jul, Andreas. Då var julen över för den här gången. Juldagen. Vi tar en liten promenad. Oj, där är du. Hej! Hej! Ja! Hej då, Barte. Syns inte så här, men att det snöar just nu i alla fall. Men det är 2 grader varmt så det, och blåser inte. Så det är riktigt skönt. Det har varit lite dåligt med filmning ett tag. Jag har till och med massa material som ligger sedan hemresan. Från Spanien och hit. Har inte fått i ordning på det. Men vet, jag kanske gör en liten försenad film. När vi åkte hem och hämtade Fonsi och så. Jag får se. Det har varit lite mycket sen vi kom hem. Det har varit lite sjukdomar och... ja, lite tråkigheter och hit och dit. Men vi hoppas att det blir bättre. Och så passa på att njuta nu av det här innan det blir slask. För det ska det ju bli uppenbarligen. Supertråkigt. Så fortsatt trevlig helg allihopa. Och så hörs vi. Eller vad säger du, Fonsi? Ja? Fick du gå med själv idag? Hon har också varit sjuk. Är du fin? Är du fin, Ove? Ja, godis. Ja. Sitt nu. Sitt. Bra. Duktig, Ove. Duktig.